Hej och välkommen till Folkbladets kampsportsblogg som ni kan läsa på folkbladet.nu. Jag heter Tor Träng och fightas för Renji Umeå. Nu ska jag visa hur man gör en kimura. Ifrån sidan. Här. Nu börjar med här nu. Isolera hans arm och trycker ner den så jag får den hit ner. Så jag håller fast den här. Andra handen går under. Hit. Koppla in den egen hand. Lägg vikten över så ni drar in armen mot er. Ni får in armen mot hans kropp. Här. Härifrån nu. Drar jag honom bakåt. Avslutar här. Så en gång till. Här, jag gör det. Isolerar hans arm så jag kommer ut. Härifrån nu. Den här handen går runt, under. Kopplar min egen hand. Så det blir som en... man ska göra som en fyra här emellan. Så jag kopplar min egen handled. Härifrån nu. Lägger jag vikten lite grann framåt. Trycker in hans hand. Så jag får in den under hans kropp. Och här nu lutar jag mig bakåt. Så jag lutar bakåt. Det jag kan göra här också. Att jag går över med mitt ben. För att hålla kvar honom i backen. Så att han kan komma upp mot mig här. Det här vill jag undvika. Det jag kan göra då. Att jag går upp här. Bara komma runt upp mot. Så lägger jag över mitt fot här. Här avslutar jag. Och vad är viktigt att tänka på här? Viktigt att tänka på här. Det första är att jag isolerar armen. Så att jag kan börja jobba på den uttaget, så måste jag få ner hans arm i backen. Så länge hans arm är här uppe så är det väldigt svårt att gå på någonting. Så jag vill få ner den och isolera den här inne. Här nu så måste jag få in armen under hans kropp. Så jag får in armen under honom. Här nu. Att jag lägger vikten framåt är för att jag ska kunna rulla bak sen och få in hans kropp. Så egentligen det jag gör är att jag trycker in hans arm under hans egen kropp. Här nu rullar jag bak. Går över. Avslutar.